I slutet av 1980-talet återfann arkeologer tydliga spår av Trelleborgen, den borg som på 1200-talet gav staden Trelleborg sitt namn. Borgen byggdes som ett lås över den väg som förband kusten med Uppåkra, dagens Bryggaregatan. Alla vägfarare var därmed tvungna att passera genom borgen. Portöppningar fanns i alla fyra väderstreck och den västra anslöt till en lagun där mindre skepp kunde ankra upp. Borgen har troligen anlagts under 900-talets senare del och spåren visar att den byggdes ut och förstärktes kring år 980. Sammanlagt finns nu 7 återfunna trelleborgar, 5 i Danmark och 2 i Skåne. Alla är anlagda vid strategiskt viktiga platser. De båda skånska borgarna i Trelleborg och i Borgeby påminner om varandra. Skåne blev under Harald Blåtands tid inlemmat i det danska riket och kanske var det extra bråttom att få till övervakning och möjlighet att ta ut tullavgifter här. Redan kring år 1000 var dock trelleborgarnas saga all. Nu uppstod istället en ny typ av borgar och de placerades också på andra ställen än de gamla. Trelleborgen har återuppförts till en fjärdedel, men det är ingen exakt rekonstruktion. Vi vet ju hur spåren sett ut nere i marken, men inte hur de gestaltats 5 meter upp i luften.